Men hallå, vi har ju inga hästar med vingar än. Det tycker jag att vi borde få, som en Pegasus. Fast en Pegasus, fast den har fladdermusvingar. Ja. Och sen istället för att gnägga så låter den beep. Alltså kanske inte. Okej, okay, kanske inte så där. Men det är som en fladdermus låter, den låter så här. Okej, okay. Vänta. Hur låter en fladdermus? Ni fattar, hoppas jag. Så kan den låta.